Testing, test. Okej, aldrig här. Here. Here. Okej. Och kodnärliga. Alright. Pista kota. Okay. Cool. And bump chew. Nästa kolla. Yeah. Got the mirror shield. Okay. Alltså det coolaste. Okej. Big Goron sword. A big ass Surdiger. Störst. Du chatton. Okay. Multi potion, craft value potion. There goes one. Kanske det. Passar, ska jag göra det shit. För potion, men inte... Jag vill inte bara köpa det. Man kan köpa det. Wait! Jag vet vad det är. I know. Oh, no. 200. Jag ska gräva. Gå och börja för stream. Okej! Okej! Yeah. God damn it.
clean them. Cool. Yes. All right. Slice. Wait, they have a hitch. Next shot är svinen. Okay. Nu har han löve. Yes. Okay. Let's go. Ow. Get right here. Hey, girl. Okay. Oh. Damn it. Let's go. Okay. Thanks, man. Back in time. Yes. Okay. Oh! Okay.
Hey. Got the stuff. They have a cure med det fucking jazzbar-shoppen. Okay. And there we go. Vi har det taverna. Vet ikke hva. Jeg kan ikke gå. Okay. Mój wyuczyciel. Ugh. Yep. Kan du bygga det? Oh, come on. Jag finns inte där. Så där kanske kan föra brist. Bam. Oh. Så neckshot alltså jag menar. Röttish. Okej. Nej, det är bara lite socker. Ja, det kan du göra.
Mappa. We're a mappa. We can fish you. Kan jag köra den? Okay. Oh, come on, man. There we go. Cool. Riktigt. Spåren ska vi att. Så kommer vi att. Räcker det? Nej. Shit. Det är min affär. Wait, det har vi. Ja, det är dum. Kyrkfärran. Nej, aldrig. Nej.
bitiyor ya. Neat. Nu ska jag hindra vägen. Not yet. Где branches there? Cadê? Fuck off. Oh. Super easy. Yeah, mag leech. These are checkpoints. Brand new. Serious, brand new. Brand new. Vilket klor ska jag göra. Vi får lite lite. Allt ska ge det rätt. Okej. Men jag hade supporten. Ringa supporten.
Vi skal like det her. Jeg snir ikke, nei, ok. Kjenner inn. Okay. Kriterie, kanskje det her. Wait. Her. Fucking wrenches digital. I just look at the hair, Jesus. Ugh. There we go. No. Con färdigkastan. Okay. Vi kan bruke det til her. Nei. Ja, vi kan her. Give me that. See.
Så nätt nu. Okay. Fuckar jag upp. Right. Shit. Jag måste göra det här först. Vänta. Oh my. Right, men... Fuck, I... Oh. Wait, det kan vara matter. Okej. Köttar som jag renna. Så hoppar ju vattnet. Okej. Detta ska jag göra. Ja. Nej. Okej. Slå på asfakten ut. Koster rycker en fiske så kan gå vidare. Okej. Köttlarsch. Detta bullshit day. And here we go. Så var det kom det igen. Oh ja. Oh well.
Okay. This the horse. Nice. That's the horse. Trea. Let's go. Ja. Au. Wait, hvordan kom den igjen her? Okay, det var så simpelt. Oh my god. And here we go. Ja. Noe hvordan Tales med Fireblend klarer det ikke. Cool boss there. Oops. Here we are, man. Oh shit. Damn, vad det högt har den. Oh shit. Ikke hardere. Yes. Thanks, man.
Hey, man. Yeah, the Star Hero, man. Woo! Alright. Look, where the fucking... There da. Once again. Hey, Captain. Yes. Cool. Done. Cool. Whoa. Here's the banner. Minst eerder dacht te zeggen. Yeah. Let's go. Let's go, Kroger. It's gott. Jesus. Oh, come on. Okay. Here it. Så vi minns det så går det något att. Let's share. Yep. Easy.
Oh. Okay. Dungeon. Easy. Nej, okej. Let's see here. Fist. Oh. Bekvämt. Okay. Phew! Borde skifta där. Bekvämt. Ja. Några favorit? Oh. Okej. My God, det är weird. Oh shit. Äntligen. Power Glove.
Ooh. Ah. Ja, jeg er ferdig her. Og der! Det pleier vel ringar til. Jeg pleier alltid å ha level 2 svørre, men siden jeg har level 3 er jeg overpowered. Power Glove. Kusura. Okay. Ja da. Kunde ich bitte schon sehen? Okay. Da ikke. Small key. Bleia. Oh, right. Yes. Han har också gått. Net, bara sånt här.
They're overpowered. Woo! Ändå det. Vad kanske vi gör? Okej. Okej. Defeat all enemies. Oh no. Okay. Ah. No. Okay. Wait. What? Nej, det är Myra. Det är också Myra. Har vi också Myra. Ja. Oh yeah, there's a button there. Yeah. Shit. Så spurningen, hvordan kommer jeg? Og her. Ok. Let's go. Power glove. Okay. Fuck, I hope. Nice.
Dodger. Cool. Okay, bomba. Vi vill dräpa. Let's go. Boss time, let's go! Yeah. Come on, go to that to the clan. Yes. Oh yeah. Fuck. Oh my god. Position. Okay. Yeah, come on, man. We can't use him. You don't just oh, come on. Vi tappar nu, vi försöker. Hold on. That was dumb. There we go. Okay. Disable.
I messed up. What's up, bro? Yeah. Okay. Yeah. Oh shit. Okay. Doe eens kastje. Is jouw dingetje? Eerst software. Hold on. Oh, je lang vind je dat. Fällt dir ich Vega, fuck dir. Okay. Perfect. So, bro? Jesus. The Black Tower. Cool. Oh no. And here we go.
shit. Hier ska man bruka. Fuck! Okej, lägga mycket, såtje. Färg. Okej, här. Vänta. There we go. Så rakt det. Motherfucker. Minnesrats var det snäsch. Ja. Let's go. No! Oh. Poopy. Cool. Yes, Pangaringa? Okay. Oh yeah. Woo! Good year. Men du får löjve. Shit. Oh nej. Oh fuck. Lycka till.
Woo! Oh my god. Woo! Det tar snack för att dodga. Fuck! I'm back, baby. Let's go. Player uppnås. Du kunde spela åter. Har en åter. Okej. Jag blir så glad. Oh shit. No! Kan du Zelda? Shit. Såna kidnapping, come on. Oh shit. Hi bitches. Oh, hon är kommen. Nature and time. Let's go. Oh yeah, men han vet det ikke right? Go. Okay. Okay. So no. Image som gjort. Kan slå det där? Yeah, bitch! Oh. Oj, rakten har lärt. Nej! Woo!
Image considered. Oh, come on, det er skikkelig kløv. Åh. Åh, det er bare slå av. Ja, det er sørst. Oh my. Bam. Whoa. Jesus. Damn! Yeah, man. Det er bare spam i han. Ok, da. You bitch! Woo! Oh shit. Oh. Träd hjälpbråken faktiskt. Fuck yeah. Ja, jeg leser ikke. Men jeg skårer jo. Hva det var det? Hatta och tä!
Skell. Come on, Goron. Come on. So, bro? Well, obviously Ricky. Fist bump organized. Godt spillet deres. Spørgen kan jeg gjøre nast. Om vi borde bare gjøre mannlig video. En streaming. Well, vi får ta. Like Molly spell. Bill? 100 dust, okay. Mario Club. Shigeru Miyamoto. The Triforce. The Blood Liquor. Woo! Och så hände Link's Awakening. Att han där. That's cool. The end. Så tack för att jag streamade någon. Om näkar i Burgers. Så jag vill bara spela. So yeah, man. I'm out.